Let's start at the beginning. This is Roger Brown, corporate headhunter. Addicted to luxury, buried in debt, and hiding a secret life. And this is the man. Clay's got you. With a deadly past. Who's this all set for film? So my Roger, det är det du ser på film. And a priceless secret. Klas Greve har ett äkte rubis på. Hur mycket tror du det är värt? Kanske 100. Du är kandidat. De lavede de her mikroskopiske sender. Roger! Fester sig på alt. Så du hva som skjedde? Var det noen der? Du ser sliten ut. Er det noe? Huh?